Perfekt, för att det är ju delar av det som vi ska prata om idag. Nu är klockan kvart över, så att jag tycker vi drar igång. Vi är 11, sen var det några som hörde av sig och sa att de skulle droppa in under mötet också. Det var någon som satt fast. Och sen så spelar vi också in det här, så att jag spelar in all presentation och det snacket som jag har, men inte grupprummen. Det kan vara bra för alla att veta. Vi frågade ju det här i förra gången. Vad vill du använda AI till? Och vi kommer gå över på den frågan också här idag när vi avslutar med en öppen diskussion. För nu har vi haft en liten öppen diskussion och sen så ska vi köra en liten repetition från förra gången eller för de två gångerna innan ganska snabbt. Sen så ska vi gå över och diskutera eller ha en diskussion i grupp kring vilken information eller data som ni samlar in idag och vad ni har i era verksamheter. För dels måste vi titta på vad vi ska lösa men också på vad vi har i dagsläget. Så det önskar jag att vi går in på lite sen. Och sen så till dagens teman då AI i verkligheten för att kunna avsluta med öppen diskussion och det här samtalet som vi haft varje gång. Nu vid den här tiden nu så känner jag tror att vi känner till alla. Är det någon som är helt ny så får man gärna bara vinka till och räcka upp handen. Men mitt namn är Peter Forsvelli och jag representerar AI Sweden. Vi har med oss också Leif, Marika och Lars som kommer komma in i diskussionen och vara delar av grupprummen senare. Det här är den tredje sessionen nu av Lunch and Learn-serien och vi ser hur många vi känner att vi vill fortsätta med, men initiala planen är 6 stycken och 6 är fram till 6 maj. Idag går vi igenom AI i verkligheten och nästa gång blir det här framtiden med AI, men då mycket fokus på den nära framtiden. Och förra gången så gick vi in på det här tekniken bakom AI och jag vill gå tillbaka till det och repetera det en del för det är ett väldigt viktigt avsnitt och det här är ett av citaten från i podden, så den podd som jag spelar in som är AI för CXO och ledare. Och det här var från samtalet med Amy Lutfi som jag tycker var väldigt intressant där vi pratade om det här att vi är på väg in i en ny era där algoritmer tar mer och mer eller fler och fler och större beslut för oss. Eller i alla fall underlag till beslut. Och vi har också möjligheten att öka antalet beslut som algoritmer kan hjälpa oss fatta så länge vi bara förstår vad vi kan använda det till då. Och därför är det viktigt att vi pratar om tekniken. Men det vi har sagt hittills i kursen det är att artificiell intelligens är ett brett forskningsfält. Det är en del av computer science. Och i artificiell intelligens finns det också vissa underfält som till exempel machine learning. Och i machine learning finns det deep learning. Men det vi vill med artificiell intelligens det är att på något sätt imitera mänsklig intelligens. Eller vi vill lära datorer tänka som oss eller kunna utföra uppgifter på liknande sätt som vi gör. Och kanske inte bara människor utan också från djurriket där vi pratar om augmented artificial intelligence. Så att vi kan komplettera oss själva med sånt som vi inte alls kan överhuvudtaget. Men vi har flera olika typer av intelligens. Och på samma sätt så har också artificiell intelligens olika typer av intelligens. Och vi kan gå in på dem hur mycket som helst, men det intressanta här är okej, vad kan vi då göra med dem? Och det är mycket av det som vi ska gå in på idag då. Men för att repetera liksom tekniken bakom, för det är fortfarande viktigt att komma ihåg det här. Ni behöver inte kunna allting, men det är väldigt bra att komma ihåg det. Att artificiell intelligens och framförallt då machine learning handlar om tre saker som vi sa förra gången. Sen så kan vi addera en fjärde. Men det är att vi behöver data för att kunna mata algoritmer. Eller liksom regler som vi har satt upp för vad vi ska göra. Och lärande system. Och för att de här algoritmerna ska kunna bli självlärande. Så behöver vi också datorkraft. Så vad vi behöver för att ta artificiell intelligens till att faktiskt hjälpa oss fatta beslut är dels då data,
på det området som vi vill att man ska fatta beslut om eller hjälpa oss och stödja oss i. Sen så behöver vi algoritmer och datorkraft. Och anledningen till att artificiell intelligens boomar nu, eller att det har blivit sån hype, att man verkligen börjar se flera områden där AI skapar stor nytta och stort värde, är just för utvecklingen i de här tre fälten. Dels då på datorkraftssidan där vi har kommit extremt långt och att vi har utvecklat både våra hemmadatorer men också molnlösningarna ute i form av liksom Nvidia och Google och Amazon och Microsoft och alla de här bolagen som utvecklar, alltså att det blir lättare att köra beräkningar och köra algoritmer. Och där gjorde vi jämförelsen med superdatorerna från 1970 då man intensifierade AI-forskningen till idag då, där en sekunds datorkraft idag motsvarar ungefär 5000 år 1970. Sen så pratar vi också om data. När man tittar datadimensionen som är otroligt viktig för artificiell intelligens. Det händer en hel del saker i datadimensionen just nu som förhoppningsvis kommer utvecklas sig så att man behöver kanske mindre datamängd för att kunna träna AI-modeller eller machine learning-modeller. Men i dagsläget så behöver artificiell intelligens väldigt mycket, eller machine learning, väldigt mycket data. Och den genererar, det är mycket digitaliseringen som har genererat så här extremt mycket data. Så det är en sån tumregel att det man säger är att ungefär 90% av all data som finns idag i världen genererades sista 2 åren. Och vi blir duktigare och duktigare och genererar mer och mer data. Men det som egentligen är då intressant är okej, vad gör vi med den här datan? Och enligt Google då så pratar vi om den här halva procenten av datan som genereras, som nyttjas. Därför är det väldigt nyttigt och viktigt för er att tänka på okej, vad är det för data vi, eller information som vi samlar i vår verksamhet och vad skulle vi kunna använda den till? För det är där algoritmerna och AI-modellerna kommer in då, att vi behöver datan, vi sätter upp en algoritm som vi tränar med hjälp av datorkraft och när vi tränar den och den blir bättre så utvecklas den till en modell förenklat. Och genom att vi kör det här så får vi underlag till ett beslut eller till och med i vissa fall beslut då, så vi får en output. Så att vad jag vill göra nu är att jag vill dela in oss alla i grupprum eller i breakout rooms där vi ska prata lite om det här att i din värld eller i det som du gör dagligen och i er verksamhet, vad är det ni samlar för data? Har ni intressant information som du ser? Och det kan handla om att det är texter, att man skickar, att man samlar data i PDF-er eller i Excel, eller man för journaler. Man kanske har överlämningar som skulle kunna ske smidigare. Så att jag skulle vilja att vi delar upp oss nu i grupprum och kör ett samtal om det här. Och som vanligt så kommer det vara ganska kort. Vi kommer köra 5 minuter nu. Men på temat så här, vad samlar ni för intressant information i era verksamheter?